Hej hej och hjärtligt välkomna till en sprillans ny Grand Theft Auto 5-video här på Rickeboy. Trevlig och alldeles angenäm fredag på er kära tittare och bästa vänner. Vi ska ta och bege oss ut på en liten resa faktiskt. Jag kan ta och visa var vi har satt vår waypoint. Waypointen ligger där. Och som ni kan se i titeln så hade jag idag tänkt att åka på besök till en liten avlägsen by, eller en liten hemlig by kanske man kan säga. Så här mitt i natten på en söndag. Ja, klockan är 2:30 på söndag när vi tar och åker iväg. Så det är kanske inte den ultimata tiden ändå att åka iväg, men vi kör ändå. Vi hoppas att vi hinner se lite dagsljus också. Hoppas att allting är riktigt bra med er kära tittare. Det är soligt och fint väder dagen till ära faktiskt. Åtminstone när jag spelar in den här videon, så det är riktigt nice. Kan för övrigt också ta och visa upp min nya bil som jag faktiskt vann på kasinots lyckohjul häromdagen. Så det är riktigt nice. Någon kanske undrar vart vi är på väg. Och som sagt, vi ska ta och åka till en avlägsen by. Och det här är faktiskt en idé som jag fick från en YouTube-kanal som heter Dual D Gaming. Som jag brukar titta ganska mycket på. De åkte på besök till just den här byn och det kan eventuellt hända, den videon var från 2019, så det kan eventuellt hända att det kommer att komma lite nakenhet i den här videon. Så i så fall vill jag redan nu passa på att varna känsliga tittare för att det som sagt kan komma lite nakenhet. Jag kan också passa på att länka Dual D Gamings video i beskrivningen på den här videon, så man får kika in hur det såg ut när de besökte just den här byn. Men vi ska ta och åka dit helt enkelt och se. Men som sagt, det kan hända att det kommer att råda lite nakenhet i den här videon. Det kan hända att vi får träffa naturister. Jag tror, eller nudister kanske de heter. De som springer nakna. För att som sagt, i Dual D Gamings video så fanns det åtminstone nakna människor dit där vi är på väg just nu. Så det kan hända att även jag råkar träffa några nudister idag. Vi ska se. Ni får väldigt gärna skriva förslag för övrigt, kära tittare. Ifall det finns någonting ni skulle vilja se mig göra i Grand Theft Auto 5. Så kan jag eventuellt ta och kika in det och kanske också, wow, där laggade det. Eventuellt också göra det i framtida Grand Theft Auto 5-videor här på Rickeboy. Det är roligt att få förslag ifrån er, kära tittare. Som sagt, det är soligt och fint väder idag och det kändes nästan som sommar när jag var ute på balkongen tidigare idag, så det känns riktigt skönt. Sommaren har inte gett upp ännu trots att vi befinner oss i slutet av september, så det är ju riktigt roligt. Wow, där tittade jag för mycket på GPSen att jag körde rakt in i ett träd och förlorade båda mina lyktor. Det var inte så bra. Jag hade hoppats att det skulle vara ljus när vi kom fram, men nu verkar det inte vara det. Vi får se ifall vi hinner se lite dagsljus innan det är dags att avsluta för idag, kära tittare. Det kan också hända att det är en obehaglig överraskning som möter oss. Att vi blir beskjutna. För att det blev åtminstone Dual D Gaming när de åkte iväg till den här byn. Men vi ska se, kära tittare, hur det blir med den saken. Väldigt många som är ute och kör i bergen så här dags. Det är lite konstigt. Fast i och för sig, det är söndag morgon så det kanske är många som, ja, många som har ledigt och därför kan vara ute och köra. Nu är vi snart framme här. Oj, det var en tvärsväng här. Och hopp, kom igen. Gasa på, plattan i mattan. Oj. Plattan i mattan säger jag och kör rakt in i en trädbit får man väl ändå säga. Här ska man nog kanske inte köra allt för snabbt. För att då så kan man trilla ner för att man kör för snabbt. Om man kör vårdslöst. Åh, en tunnel. Nu är det inte alls långt kvar, kära tittare. Jippi, det börjar ljusna. Vi ser ljuset i tunneln.
Vad bra, då kanske det blir ljust. Ja, no, förstås, då blir det ljust ganska snart. Jag tänkte säga, då blir det ljust ganska snart, men det är ju ganska självklart, Ricka. Men då hinner vi se byn i dagsljus också, så det är ju bra. Vi kommer riktigt lagom. Vad är klockan nu? Klockan är nästan 5. Vad bra. Då kanske folk börjar vakna. Om inte så kommer jag att väcka dem. Folk som kanske vill ta igen sig lite på söndagsmorgonen så blir väckta av mig som kommer tutande med min nya bil. Jag tänkte säga nyinköpta, men den här har jag faktiskt som sagt vunnit. Jag hade turen här om dagen när jag var inne och snurrade på lyckohjulet. Så hade jag turen att vinna den här. Där uppe borde byn finnas. Just det. Åtminstone var det här de koordinaterna som Dual D Gaming hade. Så jag antar att om det inte har ändrats... nej, här är det någon. Där var någon skjutglad individ. Nu finns det folk här. Så nu överger vi bilen och... Där kommer någon. Ajajaj. Jajamensan. Du är rädd. Och det är snart jag också faktiskt. Titta fram och jag skjuter. Det verkade som att den där ena där var utan byxor. Så varning kära tittare. Känsliga tittare varnas för nakenhet. Jajamensan, där är någon också som är naken. Suck. De här var inte värst gästvänliga. Och det är tydligt. De är väldigt... Väldigt, väldigt ogästvänliga får man ändå säga. Där är det någon som ligger bakom min bil. Är det någon mer som är skjutglad? Var är människan? Det där var inte snällt sagt. Och det vill jag lova. Nu ska vi ringa till... Eller vi ska se, är det någon mer som vill bli beskjuten? Det är det inte. Vad bra, då ska vi ta och ringa till farbror Lester. Så att Lester får hjälpa mig ur den här situationen innan polisen kommer. How can I be of service? I take it this isn't purely a social call. Sådär ja, Hugh. Of course not. You're in trouble and you need my help. Vilken tur. No problem. Där är två poliser ute och patrullerar. Nu måste jag ta bort mitt vapen. Poliserna åkte med ena dörren öppen. Okej. Okay. Nu ska vi ta och gå och stifta närmare bekantskap med de här människorna här. Nu ska vi se. Polisen parkerade bilen och gick. Polisen står och tittar. Vad gör polisen riktigt? Hau? Vad gör polisen? Nu blev det här nästan mer intressant att se vad polisen gör. Det här blev nästan mer intressant än det som var temat för dagens video. Jag vill inte gärna gå närmare polisen för då kan det hända att den känner sig trängd. Kanske börjar skjuta på mig. Och det vill jag inte så gärna vara med om. Den där polisen tänker nog inte göra... nu ska vi se. Nu ska polisen göra någonting. Jag tänkte säga att den där polisen tänker nog inte göra någonting alls. Men tydligen ska den göra någonting. Där skulle polisen köra rakt in i en sten. Och där körde polisen över en person. Personen som den stod och tittade på. Som sagt, kära tittare, jag vill ännu en gång passa på att varna för nakenhet för att jag såg att det tydligen är nakna människor här nog. Så den här personen är i alla fall påklädd. Och den här personen är också påklädd. Där fick vi ett vapen också. Det är nice. Den här personen är däremot inte alls påklädd. Nej. Och inte den här personen heller. Nu skjuts det återigen.
De vill verkligen inte ha mig på besök och det är tydligt. Nu vet jag inte riktigt om jag vågar skjuta för att då behöver jag visserligen klara mig undan polisen också. Fast i och för sig, jag antar att det är en risk som jag får ta. Jag måste nog ta och skydda mig när jag inkräktar på någon annans område. Så måste jag ta och försvara mig. Där fick jag dig. Där sköt jag dig i rumpan. Där fick du hjälp. Nu är du död. Och nu kan jag inte ringa till Lester, utan nu är det väl någon cooldown har jag för mig. För att man inte ska kunna spam-ringa till Lester. Vi ska se hur lång cooldown det är. If it isn't my creepy silent friend, how can I help? Aha, 2 minuter kvar. Call back when your brain has started working. När min hjärna har börjat fungera, hör du, då kan det ta länge. Jag hoppar upp i min bil. Och så tar jag och... Jag välkomnar mig själv in i... på det här stället. Flytta på dig. Det här är kris. Nu får nudisterna besök av polisen och mig. Det här är nog en av deras mest händelserika dagar någonsin, kan jag tänka mig. Först kommer det en galning i bil och sedan kommer polisen direkt efter. Det här är nog säkert. En väldigt, väldigt händelserik dag i deras liv, får man ändå säga. Nu är det någon som hotar att döda mig också. Du, det tror jag inte att de tvivlar på. Utan det vill de nog väldigt gärna göra. Men vet du vad? Jag ska ta och ringa till Lester så snart jag bara får. Why, hello, how you doing? How can I help? Om 1 minut kan jag ringa till Lester. Där är polisen. Och de skjuter på mig. Kom igen, jag vill ju bara ringa till lilla Lester. Snälla, det är allt jag någonsin har önskat mig. 20 sekunder kvar. Nej, har jag hål på ena däcket? Det låter nästan så. Det låter som att jag har fått punka. 10 sekunder kvar, sedan kan jag ta och ringa till Lester. Där står det cancelled heist. Jag håller inte på med någon heist, mig veteligen. Okay, so you're in serious trouble. Sådär ja, nu ringer vi till Lester. Okay. Men då är ju frågan förstås ifall de börjar skjuta på mig så snart jag kommer in till dem igen. De som bor här, som till största delen verkar vara nudister. För att så verkar det nästan bara. Aha, det är bakdäcket som är sönder. Bakdäcket som har punka. Hopp. Vi ska ta och åka in på en snabb visit ännu. Till nudisterna. Men det känns inte som att det fanns så mycket att se i den här stan. Utan det var främst att jag ville besöka. Ja, nu är de väldigt otrevliga här. Hur många bor det i den här stan? Kommer det nya hela tiden, eller vad är det här? Det känns som att det bara kommer nya och nya hela tiden. Där fick du. Nu jolar jag. Det kan hända att jag kommer att dö på kuppen. Men då är det smälla som jag tar. En smäll som jag tar faktiskt. Här kan man ta och stunta för övrigt. Kanske inte just med den här bilen, men man kan stunta. Nu skjuter man på mig och det vill jag lova. Det fanns inte så jättemycket att se här om jag ska vara helt ärlig. Hopp! Kom igen! Gasa! Jag hade hoppats kunna klara mig undan här, men det... Det här är typ allt som finns i den här byn, får man säga. Så utbudet i den här byn var inte så jättestort, kära tittare. Och nu är jag nästan fast här. Den där personen är... Nej, vi glider! Nej, vi glider! Där faller vi! Nej!
Nåja, vi hade i alla fall besökt den där byn, kära tittare. Och konstaterat att det fanns kanske inte så jättemycket där att se ändå. Utan det där var egentligen allt som den där byn hade att erbjuda. Så ja, ifall man själv vill ta och besöka det här stället så kan man ta och titta på var jag hade satt min waypoint där i början. Det var alltså ungefär här någonstans. Här, för att vara ganska exakt, så finns just det där stället. Alltså där. Ifall man själv vill besöka det här stället i Grand Theft Auto 5. Nu har jag i princip fastnat här, får man säga. Så nu tror jag faktiskt att nu ska jag vara så grym att jag ska faktiskt ta och ta lätta vägen ut. Där tog jag livet av mig också för att slippa därifrån. Eftersom jag trots allt hade polisen efter mig och allt sådant, så kände jag att det där kanske var det bästa sättet att slippa hela alltihopa. Jag förespråkar inte våld eller självmord i verkligheten, absolut inte. Men i spel så är det helt okej. Nu ska vi se, hur kan man rutscha på något sätt? Nähä. Nej, tydligen inte. Finns det något? Jag tror att jag tar mig ut i stora vägen och sedan tar jag och avslutar efter det, kära tittare. För att det här var egentligen allt som jag hade tänkt ta och visa i dagens video. Som sagt, länk till Duel The Gamings video, där de också besöker det här stället. Länk till den videon finns i beskrivningen och den får man också väldigt gärna ta och kika in om man vill göra det. Och det är alltså den videon som har inspirerat mig till att göra just den här videon. Så är det med den saken. Jag ser ganska hemsk ut, om jag får se det själv. Det har varit en hemsk dag, får man säga. För att jag är blodig i både ansikte och på kläderna. Så både ansiktet och kläderna har fått sig en törn, med andra ord. Så är det med den saken. Okej, kära tittare, med de välvalda orden så får jag ta och säga tusen tack för att ni har tittat. Ni får väldigt, väldigt gärna lämna en kommentar, gilla, dela och prenumerera. Och så får ni också väldigt gärna ge förslag på andra saker som ni skulle vilja se mig göra i Grand Theft Auto 5 i framtiden. Så kan det eventuellt hända att jag tar och gör just det som ni har föreslagit. Kan också passa på att säga för övrigt att det verkar just nästan som att det kom nya människor hela tiden in i den där byn. Så man kunde inte på det sättet ta och eliminera dem, utan det känns som att det spånades nya personer hela tiden. Så ja, så är det med den saken, kära tittare. Men som sagt, det här var allt för idag. Nu ska jag ta och titta, förlåt för min voice crack. Nu ska jag ta och titta framåt tills nästa video kommer upp här på kanalen. Och enligt mitt schema så kommer nästa video komma upp på tisdag. Och då har vi faktiskt övergått till oktober månad. För att idag är det den 29 september och imorgon är det den 30 och därmed också den sista oktober. Vilket alltså innebär att på söndag så är det den 1 oktober. Det är alltså den 30 september imorgon. Ja, ifall jag sa det oktober så menade jag alltså 30 september. Och sedan är det den 1 oktober på söndag och som sagt på tisdag så är det den 3 oktober. Och på tisdag står det nu i mitt schema, kära tittare, att vi ska ta och bege oss tillbaka till Sims 4 och vår tävling Mästarnas Mästare. Det är dags för den andra tävlingsveckan för denna säsong. Och den drar alltså igång nu på tisdag. Så att jag hoppas innerligt att ni vill ta och kika in det som alltså kommer att äga rum nu på tisdag, alltså den 3 oktober 2023, klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Ha nu en riktigt trevlig, skön och avkopplande helg och också en bra början på nästa vecka tills vi träffas igen, alltså på tisdag klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Tack för idag, ha det så bra, tji nixen och hej då!